Tänkte bara bli av med det här en gång för alla då. Saldo, boom. Wallet balance, okej? Okay. Först och främst, när jag träffade Anis face to face, Anis var en super fanboy. Och då gjorde han en vinkel på videon. Han försökte vinkla den till att jag var en scammer och allt det där. Men då tänkte jag så här, okej. Vad kan man göra för att hämnas på Anis? Anis Donimina kommer in i den här Let's Dance. Han kommer in till finalen. Och vad händer då? Det är då finerna kommer fram. Eftersom du inte skrivit till mig och varit two-faced från början samt lekt upptagen och skylt på att du mått dåligt eller låtsas varit upptagen. Samt att du benämnde mig som en scammer eller mytoman, så tänkte jag lägga en 10 000 röster på din motståndare. Och filma hela skiten för YouTube. Gillar du det konceptet för en video? Det krävs cirka 25 000 röster för vinst enligt vad jag sett. Räcker det om jag degar en 99 lax, tror du, för att vända på vågen? Alltså där. Kolla vinmannen, det ser fucking nice ut här. Hur ser du själv, man? Här är tranquilo, här är lugnt. Här kan man chilla. Hey. Du har en privat pool, mannen. Du har även frågan på baken. Han sitter och snackar med Elon Musk svarsa, alltså. Hello, Errol. Hope you're doing well. Hope you're doing great. Just wanted to let you know that hopefully we should have that contract over to you by next week. Elon Musk svarsa. Carl Bildt, mannen. Ja, hejsan Carl. Olof från Någon Grat där. Jag hade en snabb fråga till dig. Då säger folk, åh, du är glad för att du fick den där. Mannen, ring han själv. Ring Carl Bildt nu. Det är ingen som har hans nummer. Det kan jag inte. Han sa det själv. Släpp inte mitt nummer någonstans. Och nu har jag allierat mig med de rikaste familjerna i världen. Escobar-familjen spelar ingen roll vad folk skriver och tycker och tänker. Det är en av världens rikaste familjer. Det spelar ingen roll vad ni drömmer om era pojkdröm. Stå här i min skugga, säger on the road right now, 30,000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Go out with my song right now, baby jag kan inte stanna, kanske vi kan ta oss higher. Kom vi se mig falla ner just nu, kom vi se mig falla ner. När du har en fiende, det är The Art of War, kan läsa den boken. När du ska gå in i ett krig, så ska du bara gå in i ett krig om du är säker på att du kan vinna. Men fucking, this is old fucking wisdom words, liksom. Och, alltså vem skulle gå in i ett krig mot Escobar Inc? Alltså hur fucking låg intelligenskvota måste man ha för att fightas med Escobar Inc? Vi sitter och njuter, man. Jag njuter varje minut av att jag lever i din skalle. Det är en av de finaste grejerna som har hänt i svensk historia. Det är inte YouTube-drama när man sätter sig i en YouTube-video och dödshotar människor. Om ni gör någonting mot mig, och det här är inget hot, utan det här är verklighet. Om ni gör någonting mot mig som är negativt, Escobar Inc. kommer efter er. 100%. Med lagliga means. That's it, man. Tänkte bara bli av med det här en gång för alla då. Saldo, boom. Wallet balance, okej? Okay. Cool, nu säger folk, jag tror inte på dig, brorsan. Cool, du har gjort så här. Vi vinner i betalningen här. Säger vi 5 000 då? Det har vi inte. Då går vi till betala. Något är fanns. Ja, tråkigt. 3 000. Unpaid. Så enkelt var det med det, grabbar. Det är så jag kände mig. Jag sitter på det här. Bom. Oj. Oj. Vi är på väg att träffa Olof. Vi är här i Marbella. Ja, vi ska träffa han. Han ska ha sin Ferrari med sig tydligen.
som han har snackat mycket om, som många har spekulerat om ifall han har den eller han inte har den. Där står han, kolla, och där är han med Ferrari. Var är Two-Face-shitten, mannen? Är den lisad, eller? Är den lisad? Här, kolla här inne, mannen. Wing, wing, wing. Det är Lana Gustafsson, mannen. Disrespect me, let's see what happens. I only can call the war store snapping. Det är real shit alltså. Värsta högtalarna. 600 hästkrafter, mannen. Hur mycket kan man säga? Det är en fucking gul Ferrari. Det är panty drop direkt. Hur länge sedan köpte du det här? Jag köpte den i Dubai och gav den till frun, mannen. Hon blev kär igen för jag skrev in hennes namn. Jag lägger 200 lax bara för att skriva hennes namn. 200 lax bara för att skriva in namnet. Problemet är... Nu går det inte att fucking bli om skiten för hennes namn, mannen. Ja, det går inte. Ja, då, vem vill köpa en fucking Svetlana Gustafsson? Fucking den. Han är så länge om, mannen. Man sitter inte och pratar pengar, förstår du? Det är en miljon här, en miljon där, en miljon där, det spränger om. Men du brukar inte ens använda den? Ja, just första gången jag suttit den ett år nu. Jag använde ingenting, mannen. När jag hade min Bugatti, jag körde den en dag där. Körde den en dag. En dag. Det är sjukt alltså. 30 km en dag. Det här är en av mina favoriter för den är gul. Ja. Jag gillar den här färgen, man. Färgen är riktigt fet. Kolla nu Ferrari i Kalifornien. Finns ingenting som är gult att köpa. Nej. Det är svårt att få gul. Och ni som inte vet, original Ferrari, den första Ferrari var gul. Så det här ser bra. Det är riktigt fet. Gul är fet alltså. Det är fett. Och den är covered. Sveta! Det här är next level fucking content för YouTube. Och vem blir arg? De som är fucking idioter. De som inte klarar av trycket. De som inte klarar av att det finns andra lirare. Jag säger så som jag tycker, som jag känner och det spelar ingen roll. För mig så finns det inga konsekvenser. Det går inte att fucka ryktet på Olof K. Gustafsson. Jag jobbar för en snubbe som har dödat 100 000 fucking personer. Som varit en terrorist, narkoterrorist. Som har fucking mördat familjer, som har blåst upp flygplan. Förstår du, man? Tjena Lyran! Hej då! Ja. Så nu sitter vi här. I Bentley-filmaren eller? Okej, vi är här i Bentley. Olof K. plockade upp oss precis. Exakt mannen, exakt mannen. Ja, ja. Och nu ska vi dra till, hur många stjärnor? Två stjärnor, en stjärna. Nej, men jag bokar fem. Jag tänkte, nej, jag ska låta det lita lite. Jag vill låta det fucking lina, man. Plus direkt flyg tillbaka. Här har du mannen. 5 stars, 4,5 av 5. Nice. Jag ser på mamma. Nu måste du ta den där grejen. Ja. Som att du snackade ju aldrig om det, du missade det. Vilken av dem? Anis, alltså hans Let's Dance-grej. Ja. Först och främst, när jag träffade Anis face to face. Anis var en super fanboy. Ja. Så folk skriver i dina kommentarer att du är fanboy. Mm. Det är inte sanningen. Vi fucking har en relation. Det är annorlunda, ja. Mannen. Jag tycker du är rolig, du tycker jag är rolig, that's it. Men Anis, han var en fanboy. Han satt och smsade mig. Alltså i 6 månader innan vi ens gjorde en video. Ett år. Nej, han var en fanboy. Samma sak när han fick se bilar, han fick se Rolls Royce, han fick se massa grejer. Han var en fanboy, 100%. Mm. Han bara, bror, hur tjänar du pengar? Hur kan jag tjäna pengar? Bla bla bla. Jag bara, mannen, du kan börja med att sluta. Alltså sluta larva runt. Mm. Det är ingen som kommer ta dig seriöst. Du ser ett klipp på dig när du studsar. Du studsar som en studsboll på scen. Du kommer aldrig bli någonting seriöst. Tror du kommer bli vd för något bolag eller någonting? Och då säger folk, ja, men du är inte seriös. Olof K är inte seriös. Mannen, jag är fucking fett seriös, mannen.
Jag har inte gjort mig till åtlöje eller någonting sånt. Så när du gör det, då börjar du sjunka till en nivå där du inte... Du kan aldrig bli någonting. Och då var det jag sa till honom, och han gillade inte vad jag sa. Och då gjorde han en vinkel på videon. Han försökte vinkla den till att jag var en scammer och allt det där. Han tog illa upp för att du typ sa så. Han tog illa upp. Han tog illa upp. Det var därför han gjorde enligt dig... För du gillade inte hur videon blev liksom. Att han nej, alltså. Satt och kollade in i kameran och gjorde... Precis, miner. Han gjorde miner och det såg inte jag när jag kollade på han. Nej. Och han basically målade upp dig lite på samma sätt som SVT gjorde. Fast han gjorde det nästan lite mer. Han gjorde mycket mer, man. Som att exakt. Du var en sån här scammer. Lite chockad över att Arne Stondemina inte hört av sig. Eftersom det minsta man kunde förvänta sig är ett vanligt beteende. Det är en ursäkt liksom. För han gjorde jävligt dåligt där. Okay. Han spottade ur mig som en spottloska eller ett gammalt tuggummi liksom. Nej, men det var det som var grejen. Då tänkte jag så här: okej. Vad kan man göra för att hämnas på Arnis? Mm. Och då satt jag och väntade för det fanns ingen hem. Mm. Och jag gör bara grejer. Folk säger, ja men du kunde göra grejer där. Jag gör bara lagliga grejer, man. Mm. Exakt. Och då vad hände? Big mistake. Arnis Stondemina kommer in i den här Let's Dance. Han kommer in till finalen. Och vad händer då? Det är då finarna kommer fram. Jag tänkte perfekt. Och då satt jag där och tänkte okej. Vad ska vi göra? Mm. Och då gav jag Arnis en chans. Jag gav honom en chans. Mm. Jag sa okej, jag vet att han är i finalen. Jag skrev till han, mannen så här. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag skrev. Jag har det på mina DMs. Jag läser upp. Ja, det gör jag alltså. Nej, men då hade vi kommit överens om att vi skulle köra en till intervju med Arnis. Mm. Först. Så det var hela storyn. Vi skulle köra en till intervju. Och då sa okej, okay, jag sitter och väntar. Ja. Han bara, men nu är jag upptagen bror, jag är upptagen med annat, bla bla bla. Jag bara, mannen, du släpper en video varje dag. Ja, du är inte upptagen. Nej. Jag vet vad ditt kontor, du är inte upptagen. Jag satt och väntade. Och sen, vad händer? Han har inte skrivit till mig ingenting. Och då skriver jag till han på min födelsedag faktiskt, 14 maj 2021. Då skriver jag, tjena liran. Eftersom du inte skrivit till mig och varit two-faced från början samt lekt upptagen och skylt på att du mått dåligt eller låtsas varit upptagen samt att du benämnde mig som en scammer eller mytoman så tänkte jag lägga en 10 000 röster på din motståndare och filma hela skiten för YouTube. Gillar du det konceptet för en video? Det krävs cirka 25 000 röster för vinst enligt vad jag sett. Räcker det om jag degar en 99 lax tror du för att vända på vågen? Ibland är det bra om man håller en öppen konversation och bröstar när man gjort något fel, gubben. Och det var natten innan finalen. Du gjorde det? Alltså, ja, jag psykade han totalt. Alltså, och men hade han svarat mig, då hade jag inte gjort det. Hade han ringt direkt, vad gjorde han? Han blockade mig. Så du alltså, vadå? Alltså, du köpte på riktigt? Alltså. Vänta. Alltså. Så dagen innan finalen så blockade gubben mig. Mm. Men okej, nu är det krig. Nu är det krig, man. Jag ringer en av mina telefonförsäljare som jag har nere i Malmö. Det är en kille som är telefonförsäljare. För problemet är du får bara rösta 1500 kronor per mobilabonnemang. Eller per telefonabonnemang. Ja. Han bara, det är inga problem, jag fixar 67 abonnemang till dig. Jag bara, perfekt bro. Vi fixar, se till att du är redo. Och jag degar i 100 lax. Ja. That's it. Du får allting, inga problem. Han bara, det är inga problem. Boom. Pa. Anis börjar gråta på scenen, han förlorar mot Filip. Ja. Hela grejen. 67, alltså 67 olika abonnemang. Exakt, mannen. Du pegade 99 lax typ. 99 lax, exakt 99 lax. Det där, alltså, inte det typ, är... exakt 99 lax. Det där är... Ja, det är next level shit, mannen. Och sen dagen efter... Tissa evil, alltså... Dagen efter... Som supervillain grej, alltså jag vet inte, vem gör så här? Alltså. Det är supervillain shit, men dagen efter så mässar mig, han bara förlåt, jag visste inte hur du tog hela upp. Och han tog bort videon, han tog bort intervjun. Mm. Han tog bort allting, mannen. Ja, just det, jag såg det. Han alltså. beggar mig. Men så här är grejen, Alnis. Nästa gång du gör någon publikgrej så kommer jag krossa dig igen. Jag betalar 100 lax igen. Och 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 det är nu folk säger, Olof är värsta psycho. Ja, mannen. Det är en rolig grej. Var rolig. Du betalar, du ser att han gråter på TV. Det är fucking... Vi snackar Puppet Master alltså, skit. Ja, det där är Puppet Master shit. Han hade fan lagt energi och tid på hela det här. Mannen, han har lagt fucking flera månader. Han har förlorat vikt och han tror att han är fucking bra dansare. Anis, du är ingen bra dansare, mannen. Erkänn fakta. Du är ingen bra dansare, mannen. Lägg ner det där. Om Anis än försöker gå i någon show. Jag betalar 100 lax, 200 lax, vad som än krävs så att han ska bli fuckad. Och det här är sant alltså, det här är inte bara... Jag gör det direkt. Jag gör det imorgon igen. Jag kan, om du kommer på en show, jag gör det direkt. Och då tänker Anis, men hur kan vi bli kompisar? Man blir inte kompisar, man. När du har crossed the line
så har du crossed the line. Du hade din chans. Jag säger. Du hade din chans precis innan finalen, så hade du din chans, mannen. Men du tog inte chansen. Det var det. Det enda jag kommer göra är, och det är helt lagligt, jag får göra vad jag vill. Du är en publikperson, det är samma sak. Då säger folk, du håller på att harassar. Men mannen, gå inte och dansa på tv så kommer inte jag rösta. Det är ditt fucking problem. Och jag gör det, inte bara nästa. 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 Jag är redo nu, om det kommer en grej imorgon. Bam. Ja, det där är roligt. Men vi väntar tills det svider. Till finalen. Det sjuka är att han hade ju vunnit typ. Alltså, han var ju populär med det. Han var mest populär. Ja, den andra killen var ju inte liksom... Nej, mannen, den här Filip, han borde tacka mig, mannen. Han har inte ens tackat mig. Ja, sant alltså. Han blev fucking känd tack vare mig, mannen. Han var helt fucking okänd och sen fucking... gjorde jag så att han vann. Ja, jag fucking bestämde vi innan på Last Dance, mannen. Det är ingen som lägger 10 lax röster, mannen. Det spelar ingen roll vad folk säger. Det är en rolig historia, alltså. Det är fucking... Tänk efter innan du gör dina... Innan du gör handlingar liksom. För allting kan ha konsekvenser. Det kan ha konsekvenser mycket, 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 mycket senare. Och det är samma sak nu. Vad är grejen med mig och Anis? Hur kan han lösa den här beefen? Han kan aldrig lösa den här beefen. Nej. Det finns ingen solution. Han blev ärrad, mannen. Han blev ärrad av att någon annan har mer succé än honom. Han blev ärrad av att det finns en person som är yngre än honom. Och som faktiskt har pengar. Och det finns ingen annan som gör de här grejerna. På svensk YouTube finns ingen som pratar om kriget. Det finns ingen som pratar om vaccinet. Det finns ingen som pratar om... Alltså folk som är cancerade, inte cancerade. Eller sanningar. Ja. Vad har du i Sverige? Vad finns i svenska YouTube? Ingenting, man. Det är bara lallare videos. Jag förstår inte ens hur folk... Hej Olof, har du varit uppe på det här berget eller? På toppen av berget finns en historia på det. Jag tänker inte nämna den historien. Det finns... Jag tänker inte nämna den historien. Vad heter det? Nej, La Canela heter det, man. Jag tänker inte nämna den. Ja, det var ju det taxichauffören sa. Just... Jag kan säga så här, jag kan säga så här. Gå inte upp för det här berget, man. Det är allt. Nej, men vi ska dra till ert nya hotell. Vi har uppgraderat er. Välkommen till Eskobar-familjen, som vi kan säga. Håller ni er, eller? Ja. Den här föraren är fucking next level road rage. Fucking road rage. Trycker den här. Ja, han har fucking road rage på riktigt. Han har fucking problem med road rage. Det här är... du får se, man. Det är nyrenoverat för skit, man. Så det ska vara nice. Oj, nyrenoverat. Där borta. Knas. Där var värsta. Mannen. Ja, du ser ju själv. Det är ju redan nu. Det är den där fina skiten där. Men det frågar man om man skickar in på den här gårdvånaren. Det här var värsta locationet. Alltså, jag ska inte ljuga. Det är den, man. Det är... Ja. I can't lose. Jag vet inte vad de tror dig. Bara 100 gubbar här som sitter om mitt bord. I stay true. Excuse me. Excuse me. Where do you check in? Up this way. Yeah. It's one way. Okay. Go back down, turn first right. Okay. And you'll see the reception. Okay, okay. Hörde du eller? Jag skiter i den horan, vi kör ner här. Jag tog grand. Ge sig in på radibarna. Perfekt. Bara dubbelkolla så att han inte försöker nedgradera oss till den här horhålan. Mm. Det här är gamla skiten, vi ska upp i den nya skiten. Ja, vi ska upp dit där det var. Självklart, mannen. Du vill inte vara den här. Det här är ändå femstjärnan. Men där uppe är ju... Alla sitter och snackar om handskakning. Ja, men du kan göra en riktig handskakning. Det är Donald Trump-stilen, man. Exakt, alltså. Donald Trump. När jag skakade Donald Trumps hand, man fick knappt handen tillbaka. Mm. Han lärde mig av ett prov. Han vill inte ge den tillbaka. Han håller på och juggar. Ja. Då vet du, om du försöker ta tillbaka handen. Mm. Vi kör en till nu. Okay, ja. Om du försöker ta tillbaka handen. Ta tillbaka handen. Ja. Det ser svagt ut, mannen. Det ser svagt ut. Då gör så här. Ja, och sen så kör man Obama-stil. Ja, ja. Kolla, dra tillbaka nu. Dra tillbaka nu. Det går inte. Det blir svårt. Men om man tar för hårt, alltså, kan man ta för hårt? Handskakning, eller? Nej, det är aldrig för hårt. Man ska bara pressa sönder. Ja, men huvudsaken, det handlar inte om... Det är precis samma som en knull. Mm. Du kan köra hårt och snabbt, eller hårt och länge. Mm. Så det är hårt och länge som gäller? På arbetsintervjuer och allting, eller? Fuck it on, mannen. Vem går på en arbetsintervju? Okej, okay, ja, det är sant. Nej, men mannen, det är så att du ska må bra... Så här, när du mår bra, nu kommer du se. Det blir två världar. Ni fick se Kina-buffén. Nu kommer du få se, och det här är inte... Jag skulle inte bo i det här hotellet. Mm. Jag bor på top notch shit. Förstår du? Det kommer till och med spott från munnen. Det här är ändå top. Ja. Men jag bor på top. Toppen av toppen av toppen. Toppen av berget, fast ännu mer över berget.
Man är bodde på Burj Al Arab förut och hade lägenhet på Burj. Den är 7-stjärnig. Vad finns det? Exakt, bara i Dubai. Men eftersom det är Olof som bjuder, okej, du får topp, men inte topp. Nej. Vi har en karta. Hej mannen, karta och grabbarna. Stänger dörren för mig, va? Nu kan du... Nu kan jag säga så här. Nu kan du förstöra den här jävla rummet, brorsan. Alivam. Händer det grejer här. Ja. Du kommer se varför, för det finns mycket dyra grejer i här rummet, mannen. Det är... Vilket hotell... Okej, okay. By the way. Har ni varit på hotell där du får en fucking karta när du checkar in? Har du inte varit på ett hotell där du får en fucking karta över hela skiten vad de har för grejer? Oj, filma numret. Oj, vilken skillnad. Oj. Du har säkerhetsdörr, mannen. Ja. Det är lite inbrott här. Det här är säkerhetsdörr, man. Kolla, filma dörren, man. En fucking säkerhetsdörr, bror. Ja, det är inte illa, alltså. Okay. Måste rida 3-4 gånger, kolla här. 3-4-5 gånger. Fattar du hur många låskollar det här är, man? Ser du hur många gånger du har ridit? Sluta! Kolla hur många låskollar! Kom igen, öppna och filma, mannen. Mannen! Fucking mjölen vi får. Det här är 10 lax, den här. Förstör inte den här, det är 10 lax. Egentligen. Jag håller på att bygga en villa, jag bygger med mjöl. Jag behöver fucking ha sån här. Ska jag ta med den här? Hade vi inte filmat så hade jag förmodligen baxat allting här. Trots att jag har cash på kontot. Varför skojs, Gunnar? Det är nästan disrespect. Ja, det är helt sjukt. Det är precis... Ja, men jag har bättre modell än den här. Jag ska ta en video så ska du se. I min villa, jag har exakt samma grej. Du måste kolla här. Ja, jag ska ha den dyra mjölen. Brorsan. Knas. Alltså, det här... Öppna upp, mannen. Mannen. Hoppa in i poolen, man. Doppa! Ja, du har en psykogram här nu. Det här är guldminut. Nej, men, varje minut med Olof Sjöberg som är fucking guld. See through fucking pool. Ja, det här är see-through. Alltså, mannen. Kolla vid, mannen. Det ser fucking nice ut här. Du ser det själv, man. Det här är tranquilo, här är lugnt. Här kan man chilla. Här har du en fucking stol där vi kan bli intervjuad. Vi kommer köra en intervju här. Vi kör en intervju här sen. Ja, vi kommer. Men nu kör vi. Fortsätter halvstånarna. Vi kollar hela skiten. Först och främst, du har en fucking dyr tv här. Du har dyra fucking möbler här. Allt är dyrt. Kolla systemet, mannen. Kolla fucking systemet. Du har ABB, det är Jakob Wallenberg, vad är det? Alltså, det är Jakob Wallenberg här. Jakob Wallenberg här. Han är fucking här, mannen. Det är Jakob Wallenberg. Största ägaren är ABB, 100%. Här kan du kontrollera hela fucking skiten, mannen. Så I don't know, Jakob Wallenberg lyssnar. Det är lite shady, men anyway, det är okej. Kom ihåg, du har en fucking säkerhetsdörr. Ja. Alltså, mannen. Fem lås där, alltså. Här ser du kolvarna. Vänta, kolla. Kolla, du har en till här. Plus du har den här. Som går ut hela fucking vägen. Hon går in i fucking djupt in. Det kommer en till där som snurrar. Kolla hur den snurrar. Kolla hur den här kolven snurrar. Den snurrar perpendikulärt, mannen. Ser du? Här har du mer ABB-skit, mannen. Det är synd. Det här var fint. Jag vill nästan ha det i mina hus, men jag vill inte ha Jakob Wallenberg. Ja, inte världens bästa. Kolla här inne. Du har fucking heated floors, mannen. Du har värme på golven här. Här är värme på golven, mannen. Boom. Hur varmt vill du ha det? 13. Det är lite kallt. Du har mer. Oj. 22. Nu kommer det bli varmt här. Klass. Golven blir varmare, du har nice dusch. Du har ett fint rum här. Samma sak där. För att komma ut i den här skiten och öppna upp gardinerna på de där ABB-grejerna. Nice alltså.
Det är nice. Är det en bra säng eller? Manuell eller inte? Det här verkar vara manuell. Den här var manuell, den andra var manuell. Okej, ja, man måste... Exakt, mannen. Det är luxury life här. Jag skulle visa knappen nu igen. Det är fucking next level shit av luxury liksom. Men det här är säkerhetsblinds, det går inte att bryta sig in. Så sätt ner dem på natten, mannen. Mm. You never fucking know, man. You never know. Ändå Olof Karlsson boken, you never know, man. Exakt, och sen har du den här. Du fäller ner den där. Boom. Du ser locket där. Det är fucking seriöst. Och så super smooth öppnar. Super smooth. Kämpa den här. Ja, det blir smooth. Kämpa den. Den är fucking smooth. Samma med den här. Massa låskollar, mannen. Boom, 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 boom. Exakt. Det känns som en skräckfilm. Början på en skräckfilm här. Bara, nu sov gott, grabbar. Här har ni ett till gästbadrum för gäster. Nice. Och så här är en till då. Det är lite större så det är mer master här. Nas. Ja, kolla badkaret har fucking knappar också, mannen. Kolla knapparna. Kolla knapparna på badkaret. Klicka på knapparna. Se vad som händer. Vad händer här då? Okej, det är bubblor en av dem. Ser du? Ja, du måste ha vatten i först. Ja, och där är någonting. Anyway, du ser. Nas. Det är lyx. Ja. Du ser. Kolla lyxen här, mannen. Det här är lyx. Känn på lyxen. Känn på lyx. Alltså. Sen här har en fucking brasa, bra. Ja, det är fucking brasa, va? Det var en riktig brasa där, mannen. Boom. Power on. Boom. Alltså, motherfucker. En discobrasa, mannen. Vänta, kör max. Det är som Melodifestivalens färger. Det är så brasa, va? Jag ser lite backlights. Och sen har du det här. Ja. Det här var ju fucking blinds också. Ja, klicka på dem nu så du ser. Ja, fan, ni fattar. Det är dyra grejer, man. Det blir varmt på riktigt här. Så det funkar. Det här är inte fake shit. Nu kan vi snacka seriöst, man. Nu kan vi ha en fucking serious discussion. Följ den här fucking kanalen, för nu ska vi gå in och filma lite videos här i the nice fucking hood, inte någon jävla ghetto shit. Mm. Okej? Okay? Följ videon, följ kanalen, hela den här skit. You know what to do, bro. Följ med det då, mannen. Boom! Hur känns det då i nya fucking hotellrummet, mannen? Det här kan inte ens klassas som ett hotellrum, mannen. Det är nästan 200 kvadratmeter här, mannen. Oh. Du ser hur mycket space du har med den här fucking... privatpoolen eller skit, man. Nej, men det här är riktigt jävla fan. Det där är ett bananträd, by the way. Det där är ett bananträd. Det kanske finns bananer. Ja, jag ska gå och plocka det. Kolla om det finns en fucking banan. Gava! Det är ett fucking bananträd, 100%. Det här är bredvid Afrika nu. Du är bredvid Afrika nu. Det här är... Du kan se Afrika härifrån. Du kan fucking se. Ah, där är Afrika! Där är Afrika. Kom och filma. Nej, för riktigt. Ja, man. Du ser Marocko härifrån, man. Vad tror du där är? Hej! Där borta, man. Zooma in där. Bakom det där fucking trädet i Afrika. Det går inte att zooma så långt alltså. Klart som fuck att det går att zooma där. Har du ingen zoom eller? Nej, inte på den här. Det där är Afrika. Där håller du den. Man ser horisonten där alltså. Man ser Marocko. Ja. Ja. Kolla, hon vill bara bada alltså. Filma. Ja, mannen, jag vill också bada. Hon bara vill bada alltså. Vi håller på att intervjua. Mannen, jag är aslökig alltså. Men okej, okay, alltså där du bor, är det ännu flashare det här? Alltså? Ja, ja. Jag vet, jag är inte... Så här, du måste förstå, jag är ändå fucking... Jag är ändå fucking barn, fru. Du vill inte drop location. Jag vill inte exposa, exakt. Det är exakt. Dangerous. Det är Escobar Inc. Ja. Det är farligt alltså. Det är... Ja, man, det är... Pablo Escobar har ändå mördat 100,000 familjer, man. Ja. Det är... Man kan inte vara Apple med det alltså. Det går inte alltså. Exakt, man. Ja, du har privatpool nu, mannen. Ja, det här var grejer alltså. Det här är riktigt... Det är lyx, man. Du känner lyxen när du bara sitter. Ja. Man känner... Till och med den här fucking plaststolen, man. Man känner att den är dyr alltså. Det här är dyrt, man. Ja, man mår bra när man... Det är det som är grejen. Man mår bra när man är en bra miljö. Ja. Det är därför när du har pengar, då kan du chilla i den här miljön varje dag. Mm. Och då kommer du må mycket bättre, man. Du kommer se, det är samma sak på i Medellin. Det är fett nice alltså. Mm. Det är nice. Det är ingen sjöutsikt, men det är nice. Och det är det som är grejen, för det spelar ingen roll hur mycket jag bevisar. Okej, okay, jag visar en Ferrari, okej. Okay, jag visar en Bentley, okej. Okay. Som jag visar en Bugatti. Det spelar ingen roll vad jag gör. Folk kommer ändå säga, ja, men det är det där, det där, det där, det där. Nu, jag visar Bitcoin 65. Vi ska kolla hur mycket det ligger kvar nu. Ja, vi får se om den har gått upp eller ner. Alltså. Nej, jag tror det gick ner alltså. Det gick ner alltså. Okej. Okay. Jag ska kolla. Synd, men ja, det går ju upp. Skitsamma, det spelar ingen roll. Det... Men... Ja, nej, det gick upp, det gick upp, det gick upp. Det gick upp, va? Ja, 65,9 brors. Oh! Det var nere på 62. Men när vi först träffade 65,9. Okej. Okay. Så det har gått upp 4,7... 4,7 miljoner... Jag hade förlorat 4,7. Ja. Mannen, kolla, det är ju samma stad. Mm. Kolla skillnaden på luften, man. Mannen, här har du fucking... Du har luft där, man. Det är faktiskt sant. Det är väldigt... fin vind, det är luft. Inget ljud, alltså. Det är inget störande ljud. Inga distraktioner. Bilar, du har lite fucking vattenfall och skit. Och bananträd och fucking vind. Solvind, vatten, mannen. Det är riktigt skönt, alltså.
Det är avslappnande. Det är fucking Zen Retreat. Zen Retreat. En sanning är så här. När du är rik, då mår du bra. Och det är det som är poängen. Och det är det folk inte förstår. De säger, åh Olof, du mår dåligt för att du är fet och så vidare. Jag mår inte dåligt överhuvudtaget. Det är ni som mår dåliga. Det är ni som har annorlunda ideal eller whatever. Men blir du så här typ som andra? Blir du typ deprimerad ibland? Blir du nere på... Alltså det är svårt, för jag blir inte deprimerad av någonting som gör med pengar. De flesta grejer som folk ändå blir deprimerade över, det är för att man inte kan köpa det där, man kan inte göra det där, eller att man måste skaffa pengar, eller hur? Så du måste jobba, och då kanske inte du gillar ditt jobb. Så det är alla de problemen. Om du tar bort nu, vi säger att jag bara ger dig 100 miljoner kronor. Du behöver aldrig jobba en dag i livet. Alltså vad kan problemen bli? Det enda som kan bli problem, det är om du har fru och barn. Och typ små grejer. Men om du skrapar bilen, du betalar, du fixar bilen. Om du har en ny bil, du köper en ny bil. Om du har en ny klocka, du köper en ny klocka. Så vad finns det att bli deprimerad på? Var är depressionen? Vi går till Rolex och köper en klocka nu. Boom. Om du har en klocka, du köper en klocka. Om du har Louis Vuitton, du köper Louis Vuitton. Så hur kan du bli deprimerad? Och jag behöver inte jobba för att göra det. Alla dras den här dragningskraften och den kallas pengar. Och det spelar ingen roll hur du manifesterar cash. Du kan manifestera genom klockor, juveler, smycken, fastigheter till exempel som den här. Eller så gör du allt. Tänk dig om du har nu. Du har fastigheter. Du har bilar. Du har vad som helst. Du kan gå på en båt imorgon. Du kan gå på ett flyg imorgon. Du kan gå på en private jet. Du kan göra vad du vill. Folk dras till det. Ja, det är klart alltså. För det, och varför då? För att det är det system vi bor i just nu. Varför jobbar du? För att tjäna pengar. Alltså du jobbar inte för att det är roligt. Det är ingen som jobbar för att det är roligt. Alla jobbar för att tjäna pengar. Annars hade de jobbat gratis, men då är det slavar. Det är ingen som gillar det. Så man jobbar för att man tjänar pengar, man behöver pengar för att man kan betala hyra, för att man kan betala whatever the fuck. Eller för att åka på semester och ha roligt, whatever, whatever, whatever. Tänk dig nu om du rullar upp. Du rullar upp i en gul Ferrari till den här fucking hotellen. Det är game over, man. Det handlar inte bara om brudar. Folk säger att jag snackar mycket om brudar. Brudar är en... Alltså de allra flesta, 99% av människor, de fightar för att få en brud. Ja, eller hur? Exakt. Men om vi tar next level shit, det som jag håller på med nu. Jag träffar inga brudar, jag har fru. Men, jag behöver tänka, hur ska jag imponera på världsledare? Hur ska jag imponera på Donald Trump? Hur imponerar jag på Donald Trump? Och då kan du sticka den där fucking Ferrari i arslet. Donald Trump har sett 100 Ferrari, så han kan köpa 100 Ferrari som han vill. Och då gäller det att ha allting. Men har du inte... Det räcker inte med en Ferrari. Du har Ferrari, du har Bentley, du har Rolls Royce, du har en till Rolls Royce, du har en fucking Bugatti. Det där är bara entrébiljetten. Det är bara för att du ska vara här nere bland smutset, mannen. How do you elevate experience? Privatjets, okej. Och då kanske han bjuder in dig på sina events. Som jag blev inbjuden. Men sen i slutändan, det är många som fake flashar. Du måste ha cash. Och med pengar så kommer du in överallt. Du får allt du vill ha, mannen. Du behöver inte betala. Du såg själv igår. Vi hade 25-30 brudar som var redo att hoppa in i bilen. Utan att betala. Alla kommer, mannen. Du såg det själv. Bevis på pengar på banken. Jag har bevis på pengar i Bitcoin. Jag har bevis på min livsstil. Jag har bevis på allt. Och jag behöver inte bevisa. Jag behöver inte bevisa mer. Om jag vill ha en Bugatti. En till Bugatti. Då kommer vi filma när vi köper den. Jag åker till Frankrike och snackar med idioterna där. Men jag är inte så nöjd med dem. För de har blåst mig. För de gav mig en bil. Och jag förklarar det förut. Men det är ingen som fattar. Jag har köpt en bil som är gjord för United Arab Emirates. Ja, Dubai. Du kan inte få ut den till. Jag kan inte importera in den under samma skatteregler och allt sånt. Ja. Då måste jag betala skatt eller skiten. Fuck that. Fuck that. Jag vill inte betala någon extra avgift på en bil som man själv äger. Så den ligger i limbo just nu. Men jag tror att jag kanske tar över den, men vi får se. Jag kanske köper den. Jag funderar på att köpa en lägenhet i Monte Carlo. Samma sak där. Jag gör ingenting för videos. Om jag köper det, jag ringer till Carl. Om han är redo, då filmar man. Jag är fucking redo alltså. Men jag håller på att kolla på en lägenhet nu, den kostar 17 miljoner euro, man. 17 miljoner euro? Exakt, det är Monte Carlo, mannen. Det är fucking... Jag tänker inte säga vart, men det är ett av de dyraste tornen där alltså. Men det är safe. Shit. Men det är sådana deals jag sitter och kollar på, då sitter inte jag och lallar runt. Och till alla er som skriver till mig så här. Det är många, jag får 10 000 DMs. Per vecka, minimum. Och e-mails och skit.
Om du är seriös, om du har miljoner, om du har bitcoin eller pengar eller cash, om du är seriös, skriv till mig. Är du en pissluffare? Jag vill inte ens prata med dig. Mm. Har du inga pengar, försök inte tigga av Olof Gomman. Det är för många som tigger, de tigger jobb. De frågar mig, får jag fråga en fråga? De frågar, hur ska jag göra det? Mannen. Det är allt folk gör. Alltså. Det är allt folk gör. Och säger, kan jag få jobb åt Olof? Kan jag få... Exakt, men det funkar inte så. Ni som är seriösa, ni kan nå ut. Och jag kommer svara dem som är seriösa. Men är du oseriös, då får du göra någonting med ditt liv så att du blir seriös. Sen kanske vi kan snacka. För jag har inte tid att snacka runt med snorvalpar eller whatever. Mm. Utan ni andra, ni får kolla på videon. Den här videon är publik. Ni ska ha tur som egentligen får mig som en gäst. Ni har tur att lokala kommer över hit. Alltså, det är det. Det är sanningen. Jag tycker att det är så här... Och ni har fucking tur att han tar tiden att prata det är sanningen, om de kontroversiella grejerna också. Det är sanningen. Och det blir osensurerat här. Det är därför alla frågar, varför gör du på lokal? Det är bara för att det blir osensurerat. Jag kan säga vad jag vill, jag kan säga vad jag tycker. Och jag förstår inte det med kreatörer på YouTube, varför de censurerar. Vad är grejen, man? Ja, det är som boy. Vad håller han på med, man? Ja. När så fort det är någonting negativt om han, då ska det vara censur. Men när han sitter och bombar folk, då är det ingen censur. Det är dubbelmoral alltså. Det är dubbelmoral och alla har dubbelmoral, man. Jag har ingen dubbelmoral. Jag har varit fattig, så jag har faktiskt varit fattig på riktigt. Mm. Och sen blivit rik. Men, alltså alla som säger, man mår dåligt. Nej, man mår inte dåligt. Jag tror inte det har gått en dag när jag mått dåligt på flera år. Jag har inte mått dåligt, jag har inte varit sjuk. Mannen. Jag har bästa healthcare, jag har fucking privat sjukhus, privat försäkring. Om det är någonting, jag går in och kollar mina värden. Allting är chill. Mm. Men då säger folk, men du är fet. Okej, cool. Men Donald Trump är fet, mannen. Mm. Bill Gates är fet, mannen. Warren Buffett är fet, mannen. Ja. Så betyder det att Donald Trump mår dåligt? Det betyder inte att man mår dåligt, mannen. Det är han äter McDonalds varje dag. Typ. Han äter McDonalds varje dag. Han bjöd fucking ett fotbollslag som är elit. På McDonalds, mannen. Ja, han köpte fucking 6000 burgare, mannen. Han köpte 6000 hamburgare. Och grejen är den, det är för att han skiter i allt. Han skiter i vad du tycker. Och det är samma med mig, jag bryr mig inte vad ni tycker. Om jag vill käka McDonalds, käka McDonalds. Men jag gillar inte McDonalds, men... Jag gillar också att ta till små, så det är mycket kalorier, man. Sänk det. Men jag har varit ripped förut, och när jag var ripped... Jag hade noll... Nej, jag hade miljoner. Några miljoner kronor. Några miljoner kronor. Men mannen, jag drog inga brudar, jag drog ingenting. Så... Men så fort jag började ha pengar, så fort jag började ha grejer... Då händer det grejer, man. Då drog jag allt. Jag kan dra vem som helst nu. Ja, det... Och det spelar ingen roll hur det ser ut. Det spelar ingen roll. Du har på dig fucking sandaler. Det är exakt så det funkar och folk vägrar inse det. Men varför då? Det är ni som fostrar de här idealen själva. Ja. Det är ni som går in på Instagram och vad kollar ni på? Kollar ni på Igor som sitter och flashar i en fucking Fiat Panda? Nej, ni kollar på fucking Mohammed som har en Lamborghini. Ja. I Dubai. Det är... Och det är samma sak med brudarna. Det är ingen brud som klickar like. På en fucking ladabil, mannen. Det är ni som attraherar er själva. Folk säger, men jag bryr mig inte om rikedom. Och alla tjejer säger, jag bryr mig inte. Men varför är du inne på Instagram och kollar fucking killar som kör feta bilar? Så det är ni som fostrar det här beteendet själva. Och sublimt så fostrar det. Och ni har blivit fostrade såklart av Facebook och Mark Zuckerberg och allting sånt. Mm. Till att få det här flödet i era mobiler och till att tro att det här är bra. Och det är därför när ni ser, när en tjej ser en Bentley i verkliga livet. För hon har varit så fast på sin telefon. Och det var det här gamla inte förstod igår. Men när en tjej ser, och du också. Mm. När en tjej ser en Bentley face to face. Mannen, hon har sett den 100 gånger. Ni frågar, vet du vad det är för bil? Mannen. Hon har sett den 100 gånger på Mohammed och Ahmeds historier i Dubai. Mm. Hon har sett den 100 gånger från, whatever, Frank i London. Whatever the fuck de här influenserna heter. Och nu ser hon en face to face. De blir chockade, de blir trollbundna, mannen, du såg det själv. Och det är för att de ser face to face första gången i verkligheten. Sen okej, om de bor i Dubai, de har sett det mer och mer. Men de har inte pratat med killen som sitter i Bentley. Nej, det är det. Ja, det är skillnad, det är lite skillnad där. Mm. De har inte suttit i Bentley själva. De kanske har sett dem köra förbi. De har inte varit inne i Bentley. Och så kan vi gå on and on and on om på alla bilarna, Ferrari, Rolls, whatever. Mm. Och det funkar exakt lika bra på vilken bil som helst. Så länge du har en fet bil... De har fet lya. Vad är det mer man kan köpa med pengar? Klockor, resor. Det är exakt så världen funkar, tyvärr.
Men det säger jag med tyvärr, eftersom det är ni som har byggt upp de idealen. Det är ni som ser upp till såna här saker. Annars skulle det inte gå att sälja en bil för 5 miljoner kronor. Eller 30 miljoner kronor. Det är ingen som skulle köpa en bil för 30 miljoner om den inte gav en status. Det är sant alltså. Vem skulle betala 30 miljoner för en fucking bil, man? För att den ger status. Det är bara det. Det är bara det, man. Det är ingen som bryr sig att det är världens snabbaste bil eller världens bästa motor. Kom igen, mors. Det funkar inte så. Det ger en otrolig status. Det är ingen som bryr sig om hur du ser ut, vad du klär i, vad du äter. Allt det där är skitsnack. Det är bara luffarna som köper det. Personer som bor i skräplägenheter har Gucci, man. Så det spelar ingen roll, mannen. Det där drar inga brudar, mannen. Det är ingen som bryr sig att du har en Gucci-keps, mannen. Eller en Gucci-väska. En Beckna-väska. Det är ingen som bryr sig, man. Om du jämför dig själv, du sitter i en Gucci-keps. När jag rullar upp i en fet bil så tar jag alla brudarna direkt. Så enkelt är det. Ni behöver inte lyssna på mig, men jag har gjort den här resan själv. Och jag har inte lyssnat på någon, jag bryr mig inte om vad någon säger om mig. Jag bryr mig inte om folk tycker att jag är fet, äcklig, ful. Det spelar ingen roll, mannen. För jag har cashen. Så I don't care, bro. Ja, alltså, det kommer inte ens, den touchar inte ens mig. En sån kommentar touchar inte mig. Det rinner av direkt, det kommer inte ens fram till mig. Den kommer inte fram. Utan istället så borde ni fokusera och lyssna på det jag faktiskt säger och sen agera. För det är första steget för att kunna ändra ditt liv. Det är att du måste veta var du befinner dig. Om du tror att du är kung, om du tror att du är the shit, men du bor i en fucking pissluff för Elia, du har inga pengar, du kan inte fucking betala taxi. Och det är nästan 99% av alla tittarna i samma situation. De är i samma situation. Men då kan du inte kalla dig, du kan inte vara, du är inte the shit. Och det är bara att inse. För det var det jag insåg. Och jag trodde först, men hur blir man rik? Och jag kollade på alla de här personerna som är rika. Jag tänkte, hur har de gjort? Ja, de har startat bolag, men det där är svårt. Och jag insåg ganska snabbt. Okej, jag kommer inte kunna. Jag har patent. Jag är en uppfinnare om man säger så, för jag har patent i USA. Men trots det, jag tänker, jag kommer inte kunna tjäna pengar på det. Men jag vill ändå ha ett patent bara för att ha patenten. Det kanske går att tjäna pengar senare på det i livet. Men, okej, jag kommer inte kunna vara smartare än Bill Gates. Jag kommer... Om vilken kategori du än väljer så kommer du aldrig bli bäst på det i världen. Och även om du tror att du blir bäst så kommer du aldrig veta att du är bäst. Hur vet du om du är bäst på datorer? Det finns ingen bevis på det. Nej. Så varför spendera tid på det? För att du gillar det? Okej, cool, det funkar inte så. Så det är otroligt svårt. Okej, men då säger folk, men det funkade för Bill Gates, han byggde Microsoft. Men det är en på 7 miljarder, mannen. Så förstår du, mannen? Exakt. Det är en på 7 miljarder personer. Du måste tänka outside the box. Och det jag gjorde ganska snabbt, det var att okej, istället för att fokusera på, alltså på uppfinna hjulet på nytt. Hur ska jag uppfinna nytt? Ny. Det funkar inte, man. Det är för mycket jobb. Du fokuserar och tänker. Och nu har jag allierat mig med de rikaste familjerna i världen. Escobar-familjen spelar ingen roll vad folk skriver och tycker och tänker. Det är en av världens rikaste familjer. Det spelar ingen roll vad ni drömmer om i era pojkrum. Så enkelt är det. Ja. Ni kan skriva hur många hatiska kommentarer som helst. Jag garanterar det. Hade Pablo Escobar varit vid livet så hade ingen skrivit fucking hat om honom. Så, that's it, bro. Men det är samma sak med Trump-familjen. Jag känner alla, inte alla, men jag känner 7-8 personer i Trump-familjen. Det är en av världens rikaste familjer och mest inflytelserika familjer i världen. Och nu kommer folk skriva hat kommentarer, men han är ingenting, han är nobody. Okej, vi väntar tills han blir president nu. Ja, det är alltså. Och då har Olof redan fucking kontaktat honom och varit med honom nu, nära, tight. Kan fucking ringa han, kan fixa han. Och det där är också facts. Alltså, det är facts. Det finns video. Och vad händer då? Vad händer då? När jag ringer, när Donald Trump sitter i Vita huset 2024. Då säger han, det är Olof Gustafsson, you know, we did this. Vi möttes där. När jag snackar med en sekreterare. Okej, hold on sir, boom. Och så ringer de tillbaka så blir jag kopplad till fucking Trump när han är president, man. Och det är det som är skillnaden, för du har inga referenspunkter. Hur ska du nå han? Ingen bryr sig om vem du, who the fuck are you, liksom. Nej, men jag var hos hans hem, jag var och träffade honom där. Vi har varit på den här fucking gala middagen, jag donerade pengar där, jag gjorde det här där. Vi har gjort det där. Exakt. Då har du en referenspunkt. Redan nu vet han ju vem du är. 100%, mannen. Du behöver inte oroa dig. Han vet exakt. Om jag går och träffar nu, du kommer säga, hej, Mr. Trump. Det blir en sån, man. Det är det som är skillnaden, och han vet det och jag vet det. Jag väntar på att han blir president.
That's it, bro. Och det är det folk inte förstår. De tänker, åh, han sitter och hänger med ex-presidenter. Ex, han kommer bli president igen. Ni som tror att Biden kommer vinna, ni är sjuka i huvudet, man. Ja, ni är helt sjuka i huvudet. Så länge han lever så kommer han bli president. 100%. Mm-hmm. Man vet aldrig om det blir... Alltså han är gammal ändå. Båda de är gamla, ja. Så man vet aldrig. Men han kommer vinna. Om det inte är en jävla valfusk eller något fort, alltså, då... Han kommer vinna, va? Han kommer vinna. Men det är det som är poängen, att allt det där, det spelar ett spel på en mycket, mycket, mycket högre nivå. Mm. Och det är det som är grejen. Varför har jag de här bilarna just nu? Varför har jag de här villorna och grejer? Det är bara för att jag ska kunna leka runt på den nivån, man. Mm. Det är det. Jag har inte en flashy villa för att jag ska flasha med den på Instagram. Det är därför jag inte flashar med min villa. Mm. Du kan titta en bild på min villa, för det finns ingen. Jag har tre olika villor. Tre villor. Inte en, tre i Marbella. Det finns ingen bild på någon. Ingen på någon. Och vad vill du uppnå med de här kontakterna? För jag vill inte flasha. Jag behöver inte flasha. Nej. Det är samma som Donald Trump. Han behöver inte flasha sin villa på sin Instagram. Man. Nej. Det är next level shit. Det blir bara larvigt. Det blir bara larvigt, man. Ja. Men alltså med alla de här kontakterna som Donald Trump... Mm. Vad vill du uppnå med det? Vill du förändra världen? Jag har inget, nej, det vill jag inte. Jag har inget mål just nu. Nej. Men det är intressant. Jag bygger kontakt hela tiden. Mm. Jag bygger relationer, bygger kontakter. Men jag har inget mål i livet där jag säger jag vill göra det där. Nej. Jag är öppen, mannen. Men jag är research and development phase. Mm. Ja, jag fattar. Du måste hitta någonting. Research alltså. And development. Det behöver vara relationer. Någonting som du brinner för. Någonting sånt där som du vill. Mm. För du hade ju... Jag har idéer och planer och grejer, men... Mm. Jag tar det tranquilo, steg för steg. Steg för steg, man. Step by step. Du är ingen stress fortfarande, alltså. Det är ingen stress. Trump är fucking gammal, alltså. Jag kan säga så här, när Donald Trump var 29 år gammal, han hade inte träffat USAs president 5 gånger. Nej, och han hade inte kommit från den bakgrunden du kom från heller. Och han hade inte 65 miljoner euro i Bitcoin, man. Nej. Så det Så, nu fanns inte Bitcoin då, men ni fattar vad jag menar. Ja. Han hade inte de cashen själv, man. Han hade inte de pengarna. Så... Kommer Elon Musk från rikedom? Eller? Ja, hans farsa. Ja, jag kan visa det nu, du som inte tror. Jag sitter och snackar med hans farsa här. Ja, det är det, mannen. Det här vet du inte. Alltså, kan vi inte snacka om det? What the fuck? Han sitter och snackar med Elon Musks farsa, alltså. Vänta, vi spelar in det här. Vänta. Jag ska se om vi ringer. Vänta, jag ska se vad tiden är i Sydafrika. Fucking Sydafrika, vad är det där? Fuck time nu. Ah, det är 8, okej. Okay. Jag ska ringa. Testa att ringa, se om han svarar. Alltså, Elon Musk, man är det? Elon Musk först, ja. Alltså, jag vet inte om ni ser det, alltså, jag hoppas ni ser det, alltså, men det är på riktigt Elon Musk, alltså. Han svarar inte, jag ska se vad jag säger. De har konversation här, så jag ser att jag ska se vad jag säger. Hello Errol, hope you're doing well. Hope you're doing great. Just wanted to let you know that hopefully we should have that contract over to you by next week. Sorry for the delay. We had a couple of delays over here in the office. Hope you're doing well. Are you in South Africa now? Jag kan se att vi har konversationer. Shit, man. Det är... Så det är skönt, man. Ni har fucking konversationer. Vad är det, alltså du kanske inte vill säga allting, men vad är det du har för business med honom? Vänta, jag ska bara byta min profilbild, för nu börjar jag snacka seriöst, då kan jag inte hålla upp den här lutande ton i Pisa längre. När jag skickas. Ja, det måste vara serious shit, alltså. Jag ska byta kanske fucking... Kanske Trump, eller? Jag ska ta Trump direkt. Ja, den är serious. Jag tar Trump-bilden, man, direkt. Jag bytte profilbild till Trump, så att man vet att man är seriös direkt. Den är mäktig, alltså. Jag tog en Trump-bild direkt, då vet han att man är seriös. Men alltså det är det, ni sitter här och garvar åt honom medan jag ser på riktigt att han sitter här och snackar med fucking Errol. Kan du visa, kan du göra fokus på Errol Trump så man ser att... Errol Musk. Errol Musk, just det. Här, mannen. Lila Musks farsa. Jag kan tyvärr inte prata om vad vi pratar om. Jag kan inte prata om vad vi pratar om, men vi pratar. De snackar alltså. Och jag har pratat med honom och hört det förut flera gånger alltså. Jag vet att det är real shit alltså, man ser det här alltså. Det är det.
Så folk säger också, varför softar du med Olof, bla bla bla. Alltså mannen, det är såhär, vilken annan människa i Sverige ens har kontakt, har connection med Donald Trump? Har kontakt och connections med Elon Musks farsa? Jag har inte bara connections med Elon Musks farsa, jag har Elon Musk också. Du har det, riktigt. 100%, men problemet är, det ligger på min andra lur. Påminn mig att ta med den imorgon. Så får du se, du får läsa konversationen mellan mig direkt och Elon Musk. Jag har otroligt seriösa personer, det är därför jag inte kan visa min lur, men... Det är bland annat många som är involverade i ryska kriget. Jag vill inte ens nämna dem. Jag vill inte nämna dem i namn, mannen. Ryssarna är ingen fucking, det är ingen lallan alltså. Inget fucking lallish, brorsan. Och hur har du kommit i kontakt med de människorna? Har du pejat för att komma på grejer och sen vara på samma events liksom och skaka hand med dem och liksom göra connections på så sätt? Allting är olika, man. Alltså, allt är olika. Det är typ en hobby för dig nästan, alltså, fast det är ju business, men... Alltså åker du till platser för att liksom bara... Elon Musk, det var en helt annan situation när jag kom över honom. Det var helt annorlunda. Som sagt. Jag kan få tag på vem som helst, när som helst, hur som helst. Det spelar ingen roll vem det är, man. Så det... That's it, bro. Det är så enkelt är det. Och det låter bullshit, men det är så enkelt är det, man. En sekund. Carl Bildt, mannen. Line busy. Men du har fucking Carl Bildts nummer. Ja, man, vänta, vi dubbelklickar Carl Bildt. Vi klickar en gång. Han är ändå rolig. Ja, hejsan Carl. Olof från Någon Grat där. Jag hade en snabb fråga till dig. Ja, Någon Grata, det är en nyhetstidning på internet. Ja, nej, jag har ingen kommentar till någonting. All right, tack Carl. Utnyttjar inte dessa telefonen, tack. Ja, det gör vi inte. Tack, hej. Släpp inte det här telefonrummet, hörde du mannen? Hörde du mannen? Han är nojig för sitt nummer. Carl Bildt är nojig. Carl Bildt, bro, ändå har fucking alltså... Det är facts, bro. Saker vi säger, du har ändå fucking... Men jag låtsas ju vara journalist, men jag är inte journalist, mannen. Nej, alltså. Inte fucking Carl Bildt, mannen. Alltså, shit. Ja, mannen. Men vi har konversationer sen tidigare på andra... Du ser, på mitt andra simkort. What the fuck? Ja, exakt. 3 gånger. Det han har ringt, mannen. Men nu låtsas jag vara journalist bara för att visa att det var Carl Bildt. Alltså, jag ringer från mitt andra nummer så vet han exakt vem det är, mannen. Då säger folk, åh, du är glad för att du fick den där. Mannen, ring han själv. Ring Carl Bildt nu, det är ingen som har hans nummer. Det garanterar, han sa det själv, släpp inte mitt nummer någonstans. Nej, det är det. Du måste ta bort det. Han är G, bro. Han är G, bro. Det där är en G, man. Det där är en fucking G, bro. Varje gång bara ringer du nya människor. Jag kan ringa vem som helst, man. Det är inga problem. Det är fucking Carl Bildt, bro. Det där är topplevel. Du såg, dubbel hit. Det är då han vet att det är seriöst. Det är så det funkar med seriösa. De klickar första, sen dubbel hit. Shit, det är seriöst. Boom. Carl Bildt är government-nivå. Han bara, släpp inte det här numret någonstans. Han var serious. Han var serious shit, man. Släpp inte hans nummer, mannen. Se till att du blockar hans nummer på riktigt. Alltså. Ja, jag kommer inte räcka. Jag vill inte att Carl Bildt ska komma efter mig heller. Alltså. Då blir det fucking fireworks, bro. Det blir fucking fireworks, bro. Men det där är såna som styr hela Sverige, mannen. De styr hela landet, mannen. Carl Bildt är ändå top G shit, mannen. Har du Carl Bildts nummer? Ni som är Carl Bildts nummer, skriv Carl Bildts nummer i ett kommentarsfält. Alla säger, det går att hitta fucking Carl Bildts nummer online. Det går inte att hitta Carl Bildts nummer online. Nej, det går inte att hitta Jakob heller. Det går inte att hitta Elon Musk eller Jakob. Alla de här, det går inte att hitta någon. Shit alltså, så ni ser alltså mannen, vi ringer precis Carl Bildt. Alltså varje video så här ringer vi någon ny. Här har du by the way på Swish, bara så du ser. Ja, jag ser Carl Bildt alltså. Det är Carl Bildt, mannen. Shit. Jakob Wallenberg också bara, who is this? På 23:49. God jul, Jakob! Nej, men grejen är, bara för att få ett syfte med hela videon. Det är general talk. Och det är det, ni sitter och frågar. Alla frågar, hur blir man rik? Det funkar inte så. Ändra din mindset först, mannen. Jag tänker som en riking. Därför kommer jag alltid vara rik. Du tänker som en fattig man. Därför kommer du alltid vara fattig. Det är så, eller hur? Mannen, när jag ser en brud. Jag tänker, okej, jag kan fixa henne direkt. Jag behöver inte, vad ska jag göra, hur ska hon må, hur ska jag tänka, fuck hur hon mår, mannen. Det är som där rich dad, poor dad grejen. Det är ingen rich dad, poor dad shit, det är Olof K, mannen. Du har sett det själv. Men det är det, du har ju inte... Jag har min egen metod, mannen, jag skriver inte fucking böcker. Hur gjorde du den där switchen? Jag tänker direkt att jag är fucking världens rikaste man, och då fixar man det, mannen. Men du kan inte fixa det om du tänker som en fattig man. Nej. Du tänker som en fattig. Alla säger, du ska spara pengar.
Varför då, mannen? Och tjäna mer pengar så kan du spendera mer. Varför ska du spara? För vad då? Ja. För vad då, mannen? Och det är det som är problemet med Rich Dad Poor Dad. Rich Dad Poor Dad, det första han säger, Robert Kiyosaki. Ja. Han säger, ja, investera, ta banklån, allt där. Mannen, det där är propaganda från bankerna. Jag vill inte ha någon banklån som jag ska sitta och betala varje månad. Jag vill inte köpa... Alla säger, du ska köpa lägenheter och så ska du hyra ut dem. Och så kommer du betala med den hyran, kommer du betala lånet. Och sen om 30 år så har du en gratis lägenhet. Mm. Vet du vad som händer med en lägenhet på 30 år, mannen? Du behöver renovera, du behöver fucking byta toalettpapper. Fucking... Det är 100 grejer som händer med en lägenhet. Det är maintenance. Det är det de inte pratar om. Ja. Hur jobbigt är det att hyra ut en lägenhet i 30 år? Till 20 olika familjer. Ja, det är mycket jobb. Alltså. Det är mycket jobb och sen ska du kollekta hyran och allting. Det är det de inte säger, de där guiderna. Det är ingen guide, mannen. Om du vill bli rik, det första steget är att du måste tänka som att du är rik. Då ser du de stora bollarna, du ser de stora puckarna, du ser de stora möjligheterna. Alla trodde att jag var sjuk i huvudet när jag sa, till och med min farsa, till och med min morsa. De sa, du borde inte slösa din tid, gå inte på de där mötena. Jag gick på ett möte när jag var fattig fortfarande. Jag gick och träffade en kille som hette Big Mike. Mm-hmm. Big Mike i Orange County. Det var en av de första som jag träffade. Jag var fortfarande fattig. Han hette Michael Hara. Han är en av världens rikaste människor nu. Han ligger under miljarden men ändå 500 miljoner plus. Jag känner igen hans namn, Michael Hara. Han är en kändis. Så, han har privatjets, han har allt möjligt skit. Och jag åkte och träffade han. Jag satte på mig kostym och min mamma sa, du behöver inte göra det där, slösa inte din tid. Ta inte en taxi. Jag hade ingen bil, mannen. Jag hade ingen bil, jag hade ingen körkort, jag hade ingen uppehållstillstånd i USA. Jag hade ingen grönt kort, ingenting. Jag var fucking illegal, mannen. Mer eller mindre i USA. Men ändå bestämde jag mig för att ta på mig kostymen, var seriös och åka och träffa honom i hans huvudkontor. Mannen, jag fick se hans jävla fucking card collection. Jag fick träffa honom, jag fick en personlig reaktion med. Jag betalade $70 för en taxi dit, $70 tillbaka. Totalt över $200 med massa bullshit här och där och där och där. Och bara för fucking komma tillbaka. Och min morsa sa, var det värt det? Du spenderar $200 bara för att skaka hand med en rik person. Jag sa, 100%. 100%. Jag kan spendera alla mina pengar. Jag kan ge min fucking fot. Jag ger min fot för att träffa han igen. Hon bara, vad tänker du med? Och då blev det värsta grälet med morsan. Och sen såg jag inte min morsa på det efter 4-5 år. Men det var en av grejerna till grälet. Varför då? För jag måste se, vad gör han rätt som jag gör fel? Han är bara en man, mannen. Han har lika många timmar per dygn som jag. Det är ingenting som skiljer mig av. Jag sa det till min mamma, jag sa att det är så här det funkar. Hur ska jag bli rik om jag inte träffar de rika? Det är där det börjar. Börja med att studera dem. Och den lektionen han sa till mig, han sa en grej när jag var med han. Och jag frågade inte honom någonting. Alltså jag låtsades vara rik, men han visste ju såklart att det inte var rik. Men jag kom ändå upp i en fucking Cadillac Escalade. Jag fixade så att jag hade en fet taxi i hela skiten. Så jag såg okej ut. Jag såg inte ut som en fattig luffare som jag egentligen var. Jag var egentligen en fattig luffare. Jag hade ingenting, man. Men han sa... Han berättade om hur han hade jobbat. Han hade jobbat... Han kom från Hawaii. Och han berättade om hur han hade jobbat med att plocka... Han hade plockat pineapples. Alltså ananas. I Hawaii. Och då brukar det vara fucking... Han plockade så många ananaser och det brukar vara fucking... Han blev biten och grejer, han sa att det var hell liksom. Ja. Men då lärde han sig till slut, efter lång stund, att istället för att göra business med händerna, så gör han business genom att skriva på papper. Och allt han gör idag, han sa, allt jag gör är att skriva på papper. Jag skriver bara på papper. Jag bygger ingenting själv, jag gör ingenting själv. Jag skriver bara på papper. Så kom till den situationen där du skriver på ett kontrakt för 1 miljard. Hur gör du det? Och det var det jag blev intresserad av. Han var en av dem, jag ska inte säga inspirationerna, men han var en inspiration för jag träffade honom. Han var snorrik och jag hade ingenting. Han hade 5 privatjets, jag hade ingenting. Och det här är innan Escobar, man. Men den här killen var ändå en inspirationskälla, för nu bygger han skyskrapor och hela skiten, den här killen, Big Mike. Och han hade bland annat Al Capones bil, originalbil, han lät mig sitta i bilen. Han lät mig ta på Al Capones hatt. Han gjorde alla såna här coola grejer. Jag fick se Batmobilen, den riktiga Batmobilen. Han äger den riktiga Batmobilen. Så, och det är värde $8 miljoner. Han har bilkollektion för $50 miljoner. Som det är ingenting. Han har private jets för $200 miljoner. Och han har byggnader för flera miljarder dollar. Så poängen är,
Jag sa till min morse, jag är redo att spendera alla mina pengar på att träffa han igen. Och vad gjorde jag? Jag träffade han igen. Jag träffade han igen. Och igen och igen och igen. Varför då? För han var villig att träffa mig och ge sin tid gratis. Precis som jag ger dig min tid gratis nu. Och du vet att jag är rikare än dig. Du är samma sitt som jag har varit. Men jag betalade mina sista pengar bara för att få umgås med den här personen. Han bjöd mig på middagar. Han betalade allt. Han betalade allt. Allt. Men han tyckte det var trevligt att prata med mig. Han hade ingen anledning till att prata med mig. Sen var inte han the reason att jag made it eller någonting. Men jag såg att han... Mannen, han jobbar inte. Han gjorde inget jobb. Och han har 5 privatjets. Han jobbade aldrig, mannen. Och han har 5 privatjets. Han använde inte ens sina privatjets. Han har inte Instagram. Han har inga... Nu var inte så populärt Instagram vid den tiden. Men du förstår vad jag menar. Han använder inga appar, han använder inga telefoner. Han försöker inte flasha, han skiter i allt, mannen. Men han har ändå 10 bilar. Han har 5 privatjets. Han har massa byggnader, han har miljarder. Jag blev inspirerad. Och jag såg, shit. Okej, om jag vill bli som han, då måste jag måste change my mindset. Jag måste tänka större. Jag måste tänka som att jag redan är han. För då kommer jag hitta de opportunities där jag kan skriva på kontrakt och få 100 miljoner. Dollar. Eller 200 miljoner. Eller 10 miljoner. Så spelar ingen roll vad du siktar på. Sälj det inte cheap. Och höj ribban. Men ja, jag höjde min ribba så pass högt. Att jag kunde knappt hoppa. Alltså jag var fattig som fuck i 1 år och 8 månader. För att min ribba var... Jag vill inte tjäna... Medan jag satt. Jag satt och jobbade på att försöka få in pengar. Småpengar. Men samtidigt så gick jag på de här mötena. Samtidigt så tog jag de stora dealsen. Och pratade med stora deals. Och alla de personer som jag pratade med då. De leder till mina kontakter idag. Varför känner Robert Esquire? För att jag pratade med en kille. En scientolog. Som jag hade fått genom en random cold call. Jag ringde han, mannen, när jag fucking sov på golvet. Och han introducerade mig. Scientologen som heter James. Jag kan inte säga hans efternamn. Det är han som du hade bilden med ringen. Ingen kommentar. Eller hur? Ingen kommentar. Men anyway. Jag har kollat connections, mannen. Finns lite. Kopplar du? Var det Big Drippa? Var det Big Drippa när man behöver? Var det Big Drippa när man behöver? Ser du kopplingen? Jag såg kopplingen. Anyway. Poängen är att... Den James, han ledde mig till Paul, som var advokaten i New York. Som ledde mig till Robert, som hans brorsa. Som ledde mig till Kevin, som var filmmakaren. Och Kevin ledde mig till Angelis, som var PR-tjejen åt Roberto. Som ledde mig till Roberto. Men det där kom från att jag låg på marken. Det är de mest osannolika connections i världen. Och det är så det funkar. Det var inte så att jag trodde att från att ligga på marken så kommer jag träffa en fucking kille som är scientolog. Som är fucking top dog i Scientology. Och som sen kommer introducera mig till hans fucking psycho-advokat. Som sen kommer introducera mig till hans brorsa som är New York Times bestseller author, by the way. Och som kommer introducera mig till en filmmaker som är en av de största filmmakarna i New York. Och som kommer introducera mig till publicisten för fucking Roberto Escobar. Som sen kommer publicera mig till Roberto Escobar. Så sen kommer jag sitta i en fucking konferensrum med Roberto Escobar, man. Och sen till slut fucking tjäna massa miljarder. Och sen kommer jag ta ner er till djungeln. Här, Elon Musk har läst meddelandet. Som vi skrev. Han har läst. Ja, du får täcka över resten. Täcka över resten. Okay. Jag vet inte vad de tror dig. Bara 100 gubbar här som sitter och mitt bord. Hej alla World Ones, välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Vi är här, Olof K. Några lirare i bakgrunden. 4 Ferraris, grabbar. 4 fucking Ferraris. Ja, ni har aldrig sett det här på svensk YouTube. Garanterat, 100% man, 100%. Vi har en Ferrari California. Ja, gå igenom den. Vi har en röd 488. Vi har en FF-familjebilen. Och så har vi en till 488. Här är grejerna, mannen. Ja. Han vill vara anonym, den här killen. Men se vad som är i den här påsen då. Vad finns här inne alltså? Ja, vi kollar. Oj. Jaha, det här är som... Oj. Här är ju samlingen. Oj. Ni har aldrig sett det på svensk YouTube, man. Ni har aldrig sett det på svensk YouTube. Olof K är fake tydligen. Ja, det verkar som det. Oj, vad konstigt. Men vem är det som har... Vad har jag i fickan här då? Oj, jag hade nyckeln där. Oj. Ja, vad konstigt. Oj, och den funkar också. Ja, den här videon så ska vi bara lalla runt och kolla på bilarna. Det är bara flex. Det här är en Top G-video. Vad hände med Boy? Hade inte han en sport? Boy, hade inte du exakt en sån här? Var är den? Vi har två här.
Vi har två här, mannen. Vad hände? Hade vad inte hände? Du... Oj, han sålde den. Han hade inte den. Han äger inte den. På riktigt, eller? Ah. Boom, boom, boom. Jag trodde folk sa att du inte bodde i Marbella. Du... Det verkar som att jag är i Marbella och verkar som att det finns fyra tröjor här. Det verkar som att man känner lite tunga lirare. Det är inga fler kommentarer på vilka grabbar som har hämtat de här bilarna. Men, min Ferrari är en gula. Sen de andra är mina kompisar. Tycker du om min bra? Och det är inga fucking, det är inga influencers som lallar runt på YouTube eller Instagram, så mycket kan jag säga, man. Det är next level shit alltså. Next level shit. Prenumerera på kanalen, likea videon, lämna en kommentar. Det vet själva alltså. Prenumerera. Stå här i min skugga scen. Bro, we on the road right now. 30 000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Bro, I'm in my song right now. Baby, jag kan inte stanna. Kanske vi kan ta oss higher. Kommer se mig falla ner just nu. Kommer se mig falla ner.